alla klassiska maffiafilmer har spelats in i Little Italy i New York. Alltså, de är så himla grymma. Så när jag var där tänkte jag, I'm gonna make them a burger they can't refuse. Med bland annat gremolata och massa smarrig parmesan på. Så gå in till McDonald's och säg hello to my little friend. La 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 la.